Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alltså den här tröjan. Jag vet inte, alltså jag kan typ inte bestämma mig. Fjong. Jag kan inte bestämma mig om den här tröjan är fin eller om den är ful. Men jag och några kompisar ska ha en julfest och det är så här ful jultröjtema. Och det är därför jag har den här. Men jag kan typ inte låta bli att använda den då, för att jag vet inte, som sagt, jag kan inte bestämma mig om den är fin eller inte. Den är från Primark i alla fall. Hej! Alltså gud vad länge sedan det här var. Jag som var liksom alltid gjorde Young Girl Hauls förut har inte gjort det på typ såhär 2-3 månader. What's up with that? Det betyder bara att jag har beställt alldeles för lite kläder på senaste tiden. Men det ska vi ändra på, tänkte jag säga. Det ändrar vi på idag. Och det blir som sagt en Young Girl Haul. Tror jag är nummer 9 i ordningen. Den här gången har jag faktiskt ärligt talat mest beställt stora tröjor. För att eftersom jag ska till Thailand så vill jag kunna ha typ såhär oversize klänningar och oversize tröjor. Så det är typ det jag beställt i princip. Men kanske blir kul ändå. Och innan så måste jag ju bara visa de här. De här har ni sett för att jag har använt sönder dem redan. Men de är också från Young Girl och jag har inte visat upp dem i en haul så här. Alltså där typ de snygga skorna jag någonsin ägt i mitt liv. De är från Nike såklart och ja, de kollar på dem. De är så fina. Och jag är så försiktig med dem, jag vågar knappt använda dem. Jag har impregnerat dem så här 4 gånger. För att jag är så rädd om de här, för att de är så fina. För att det här är typ de finaste skorna jag ägt i mitt liv. Typ tills ni kommer att se mina andra par skor som jag... Ni, jag försöker slå upp en bild på Instagram, skitsamma. Jag hade också Carhartt-mässan till det, bara för att jag tycker att de här matchar liksom. Det är samma färger. Jag gillar som sagt matcha, det vet ni. Men jag tycker att just den här färgen på skorna tycker jag är skitsvår att matcha med. För att det är sällan man har någonting som är i den färgen. Men ja, den här måste matcha. Så den använder jag alltid till. Sen den här, det här setet köpte jag faktiskt för att... Ni vet den här, den är ju röd, vit och blå. Och det tycker jag också är skitsvårt att matcha. Nej, men så kom jag ju på att Fila har ju faktiskt på Young Girl ett set som är just blått, vitt och rött. Så då beställde jag en t-shirt som då ska matcha till den här jackan. Och ett par leggings i samma färg. Alltså kan ni imagine den här outfiten? Förstår ni den här outfiten? Alltså den här outfiten är sjuk i huvudet, vad bra den är. Den är så fin! När jag inser det här, jag satt där och bara, oh my god, den kommer bli så bra. Jag kommer vilja ha den varenda dag. Oj, den är så bra, den kommer vilja ha den varenda dag. Så det här med rimma och jag, alltså vi har ju blivit så här. Sen har jag också fått lite dille på Calvin Klein underkläder. För att, dels för att det är jävligt skönt och dels för att det är snyggt, ännu snyggare än vad det är skönare. Så då ett svart set och ett grått set. Det här är alltså överdelen. Den ser fett liten ut, eller hur? Jag har faktiskt storlek small, men den sitter jäkligt bra på mig. Sen eftersom att jag har lite ass så har jag storlek medium på trosorna. Det här är de. Och det här är en liten annan modell. Ja. Är det awkward att jag visar upp trosor? Det kanske det är. Men de är nya liksom. Med till och med lappen kvar. Okej, sen som sagt. Aj, den här. Det här är från Sweet Skateboards. Och ser ni hur stor den är? Den är gigantisk. Den bara täcker hela skärmen. Täcker hela er. Det är en, ja men det är typ en klänning. Storlek small är det här. Förstår ni hur stor det är? Bara som sagt för att jag ska ha i Thailand. För att jag ska bara kunna dra på mig någonting. Och en grå, också från Sweet Skateboards. Jag tror att det kommer att bli nice. För att jag är väldigt dålig på att använda shorts och dålig på att använda kjol. Alltså jag gillar stora, bekväma saker. Därför gillar jag att de här är liksom baggy as fuck. Gud vad jag pratar fort, det här blir ingen lång haul. Skitsamma! Och nu! Alltså. Vi vet ju hur himla poppis det är med mormor nu för tiden. Alltså, och jag är en av dem som inte har embraced det. Och jag bara såhär, ja men det är coolt, men ingenting som jag kanske skulle såhär overkilla i allting som många andra gör. De köper både liksom det ena och det andra i mormor. Men jag tycker att det är fett snyggt. Så bara ser jag de här skorna på Young Girl. Och bara, I'm joining the mormor crew. Det gör jag. För att, alltså, I know. Alltså de här skorna, det är typ det sjukaste jag har sett. Och jag är väldigt Nike, alltså jag gillar ju Nike när det kommer till skor jämt. Alltid. Det här är Adidas. Och jag bara, men, Adidas, vad gör ni med mig? Vad gör ni med mig? Hur är det här möjligt att ni har hittat, eller ni har tagit fram så här snygga skor? Alltså jag dör ju för de här skorna. Dock så vet jag faktiskt inte riktigt hur jag ska matcha dem, för jag har försökt, men det blir, alltså eftersom att de är väldigt mönstrade så blir det väldigt mycket alltid när man har dem. Men alltså det får bli mycket helt enkelt. Jag skiter i. Jag får överdriva det här. För att jag måste använda de här skorna varje dag hela tiden.
Okej, och sist men inte minst, jag älskar den här tröjan. Alltså den är så fet. Den är så fet den här tröjan. Det är från ett märke som jag aldrig använt förut. Den heter Kaylor & Sons Black Label. Ingen aning. Always on top står det. And I see what you mean. Kolla på den här tröjan. Alltså den här detaljen om att det är camouflage här så det ser ut som en annan tröja under. Camouflage här, det är vitt här och så står det well obviously legend här. Och ja. Nej men alltså den här tröjan, den här t-shirten. Jag älskar den. Jag älskar den så mycket. Jag älskar den så mycket. Och det var fan sin allt. Men gud, så tråkigt. Jag hade velat sitta här och prata med hela dagen. Men nej, det ska jag inte göra. Jag hoppas ni gillar den här videon, ger en tumme upp i sådana fall. Nu är julkalendern igång igen. Det är inte så jättemånga dagar kvar till jul. Men ja, vad som händer händer. You know I love you, you know I love you, you know I love you. Och grönkörn och allt. Och jag måste bara tacka till er för all respons på UNICEF-videon. Som är typ den viktigaste videon jag har laddat upp någonsin i min YouTube-historia. Och jag har fått så mycket positivt från det. Och det är så många av er som har hjälpt oss och hjälpt UNICEF och hjälpt mig. Och gått in och köpt så mycket från deras gåvoshop. Och jag, alltså jag blir så stolt. När jag såg bara, men jag har köpt det här till min mamma, jag har köpt det här till min farmor. Bla bla bla, alltså jag fick så många kommentarer. Och jag satt där och bara, ni är ta mig fan de bästa människorna som finns. Ni är det. Ni är så fantastiska, osjälviska och underbara. Och jag kan inte tacka er nog. Och jag blir så stolt över att fantastiska människor som er sitter här och tittar på mig. Och joinar mig i awesomeness. Alltså det här, det är så bra. Ni är så bra, ni är fantastiska och... Jag hoppas att ni får världens bästa jul, det förtjänar ni. Ni är så bra. Det var bara det jag ville säga. Okej. Ses igen imorgon. Hejdå.